och du har nämligen köpstämplat aktien igen. Ja, precis. Vi tittade på det i maj 2021 och då var den väldigt nedtryckt. Den gången blev det ett bra råd. Sen har bolaget haft det lite motigt under några år. Man har tappat tre stora kontrakt de senaste åren. Och det slår igenom väldigt mycket på resultatet. Och det beror på så här att Core har ju dels det som man kallar för integrerad fastighetsservice. Det är stora kontrakt där du har kunder som Volvo, Ericsson och Vasakronan och sådär som köper och Karolinska sjukhuset som köper allt möjligt från fastighetsservice till energioptimering och även personalmatsalar och reception och allting liksom. Och de här kontrakten står för en stor del, ungefär drygt hälften av omsättningen. Och sen har man också vanlig fastighetsservice, till exempel lokalvård och sånt där man köper ett uppdrag i taget som står för resterande omsättning. Man är störst i Sverige, hälften av sin omsättning kommer härifrån och resten för Danmark och Norge och Finland. Då. Och Sverige är ju också det som är lönsammast. Det som har hänt nu var då att man tappade under några år ett stort kontrakt från norska Equinor vad det gäller deras kontorsservice. Och sen tappar man ett Ericsson som kund och man tappar också ett Volvo, bilar och bussar då som kund. Och det här tar lite tid att jobba över. Även om man får in nya kunder så är det att de här stora pågående kontakten har ofta lite högre lönsamhet. Men en ny kund man tar in, då behöver man ofta ta in extra personal. Det kostar mer första året, vilket gör att det pressar marginalen. Så att det både försvinner omsättning och pressar marginal när man tappar de här. Nu ser det ut som man faktiskt är i fatt. Equinor och Volvo är borta detta sista kvartalet som man hade Ericsson med i jämförelsesiffrorna. Så är Q3 de borta. Tittar man här under våren nu så har man netto fått in ny omsättning så att säga. De som försvann plus nya med 190 miljoner drygt här. Och man kan säga att marginalen är på väg upp lite. Core är också ett sånt bolag som är ganska kapitallätt. Nu kom skulden upp lite när räntorna var låga, så man ligger nu på en skuldsättningsgrad på 2,7. Och när räntorna stiger så är inte det lika kul längre, så nu vill man amortera ner det där till 2 ungefär. Och det gör att man kanske inte är lika generös med utdelning i år och nästa år. Men jag tror ändå med de prognoserna som vi ser här så kan du få en direktavkastning på nästan 7% i år och nästa år här. Så att du har en grunden stabil konjunkturkänslig verksamhet och kapitallätt verksamhet. Just det. Det låter som en jättespännande konjunkturindikator. Jag tänker att de som anställs där måste vara en enormt stor del av svensk arbetsmarknad. Jo, men det är det. Och vi pratade ju om det där med konjunkturkänslighet och säger att det är ju relativt låg. Det de ser en viss känslighet är just på de här rörliga delarna i kontrakten. Att om kunderna har det jobbigt så kanske de drar ner lite på sådant. Man inte måste typ fastighetsunderhåll, laga tak och sådana här grejer. Däremot så ökar intresset för outsourcing om vi har lite sämre tider. Okay. Det är ju utan de här stora kontrakten är ungefär halva marknaden outsourcad och det är ju Core och ISS då som är störst på det här. Men då börjar man titta över sådant också att man de bolag som inte har outsourcat att kanske göra det, lägga över på andra och få ner sina egna kostnader. Okay. Så att de här grejerna går lite mot varandra. Okej, okay. Det låter ändå spännande. Det var lite nytt data att kolla på när jag kommer till kontoret. Eller hur? Fortsätt prata ni, jag tycker det är mycket bättre Nej, när men ni pratar det är än jag liksom så att sticker in frågor. Det känns som att det är lite intressant och som Alexander var inne på, ändå, i och med att vi är lite med osäkra tider och så känns det bra att plocka in bolag som ändå kan utvecklas lite på egen hand här.